more. God morgon! Välkomna till föreläsning nummer 5 om kompilatorer och interpretatorer. Det vi ska prata om idag är, vi kommer ihåg att vi har sagt att det finns verktyg som gör parsers åt oss. Och vi ska titta på ett av dessa, eller det klassiska parsertillverkningsverktyget. Och det heter från början Jack, stod för Yet Another Compiler Compiler. Men nu har jag kryssat över, för den version vi ska använda heter Bison, eller Bison om man ska prata engelska. Fast jag har kryssat över också det för att kommandot är Bison med litet B. Och så kryssar jag över det också för att egentligen det heter ju Bison med stort B. Även om kommandot är med litet. Så låt oss då rita upp lite grann om principen bakom det här. Tanken är att man skriver en parser-specifikation på en fil. Låt oss säga att vi ska göra en Java-kompilator. Ja, då gör jag en fil som heter java.y. Och där står i princip grammatiken som jag ska parsa. Den där matar jag in till Bison. Och Bison ritar jag som en maskin här. Och den matar ut inte en fil utan faktiskt två stycken filer. Man får en fil som heter java.tab.c. Och det är själva parsen. Ett C-program med en, eller en C-fil i alla fall, med en funktion som heter yyparse som man kan anropa. Det är parsen. Sen får man också ut java.tab.h som är en headerfil. Och vad har man den till då? Jo, parsen måste ju funka tillsammans med en scanner till exempel och med andra delar av den fullständiga kompilator som man ska göra. Och till exempel så förväntar sig yyparse, parsen förväntar sig att scannern ska heta yylex för lexikaliska analysatorn. Det här är inte något som den genererar förstås, utan den får man bidra med själv, antingen skriva för hand eller använda ett verktyg för att skapa den också. Och för att de här ska vara överens om till exempel att om de hittar nyckelordet if, så ska det ha en kod, 297 till exempel. Och för att ylex och ypar ska vara överens om vad koden för nyckelordet if egentligen är, så står det i java.tab.h. Så man kan inkludera den i sin scanner. Och sen tar man den här filen. Ramar in dem så man ser att de är filer. Och skickar till sin vanliga C-kompilator. GCC. Och utkommer ett körbart program. Ja, under förutsättning att man länkar med en lämplig scanner med mera saker. Just det. För att få den här .h-filen så får man faktiskt skriva bison-d för definitions, tror jag det står för. Annars blir det ingen .h-fil. Okej. Och om man nu använder någon äldre version, om man kör Jack till exempel, så kommer filen inte att heta java.tab.h, utan den kommer att heta, om jag inte minns rätt, minns fel, y.tab.h. Men kör man bison-d så får man det här. Okej. Låt oss då titta på java.y-filen, eller vad det nu är för .y-fil som man har. Inmatningen till Bison. .y-filen. Den består av tre delar som är åtskilda med att det står procent på det här viset på en rad.
Och allra först så har vi en deklarationsdel. Deklarationer skriver jag. Det där man till exempel listar vilka tokentyper som finns. Nyckelordet if till exempel. Num och alla möjliga saker. Sen har vi en grammatikdel. Här kommer själva grammatiken i språket. Och sen på slutet så finns det plats för C-kod. Och ni kommer ihåg att vi som genererar C-kod, så att den här biten skickar den bara rakt igenom och så den kommer ut på andra sidan. Till exempel så skulle man kunna göra hela sin kompilator, om det nu är en enkel par som man ska göra, till exempel för att göra något som räknar ut uttryck bara. Och då kan man lägga hela resten av programmet, scanner och uträkningar och allting här nere i C-koden, så behöver man inte ha några fler filer. Okej. Okay. Tar vi då expanderar den där lite grann. Gör filen lite större. Så om vi börjar med deklarationsdelen, så har den också egentligen två delar. Det finns en C-deklarationsdel och en bison-deklarationsdel. Man skriver procent fiskmåsklander och procent slutfiskmåsklander. Och där kan man göra sådana saker som brädgård inklud, esterio.h, om man nu ska inkludera esterio-paketets headerfil för att till exempel göra utskrifter. Har man egna include-filer, global.h till exempel, om man jobbar med 2.9-programmet. Och man kan även ha andra CK. Säg att vi har en variabel som heter tokenval som jag vill externt deklarera, som inte finns i .2-filen. Ja, överhuvudtaget vanlig C-kod med deklarationer som behövs sen. Sen kommer bison-deklarationerna, till exempel tokentyper. Då skriver man procent token. If then, om man har ett språk då man ska ha ett then-ord, else, num, id, vad det nu kan vara för någonting. Div och mondi kanske. Ja, överhuvudtaget alla tokentyper man behöver. Man kan ju notera nu att om vi har tokens som består av ett enda tecken, till exempel plus eller vänsterklammer eller något sånt, så behöver man inte ta med dem, utan då kan man sedan i grammatiken skriva bara till exempel vänsterklammer på det viset. Så enteckens tokens behöver man inte ha med. Precis. Och sen kommer grammatiken. Och säg att vi vill parsa en lista med uttryck. Och jag skulle ju kunna börja lämna lite plats här bara, så ska jag ska säga så här. En lista, vad är det för något? Jo, det är ett uttryck, expression. Sen kommer ett semikolon, och ni kommer ihåg den här med enteckens tokens. Och sen kommer resten av listan. Eller så är listan tom. Och nu behöver jag inte skriva något där eftersom den är tom. Men det är okej att lägga in vanliga C-kommentarer för här med snedstreckstjärna om man vill. Bara för att markera att det är tomt. Och sen så är det slut på den regeln. Så det här motsvarar det som vi annars skulle ha sagt, att en lista är expression, semikolon, lista. Och en lista kan även vara ingenting. Så det är lite annan notation än det man har sett för grammatik hittills. Det är kolon istället för pil, till exempel. Och man kan inte ha två olika på det här viset. Man måste slå ihop dem med
Eller så. Jo, vi skulle lämna lite plats här. Det är för att hur vet Porschen att den är klar med inmatningen? Om jag till exempel ska skriva ut hej då, adjöss. Jo, om jag matar in ett uttryck, 7 plus 1, och sen semikolon, och sen 2 plus 2, och sen semikolon, och 3 plus 3. Hur vet den att den är klar? Den står ju bara och väntar på nästa inmatning. Så låt oss säga att vi lägger till en tunka som heter dam. Och så säger jag så här att jag, hela inmatningen, låt oss kalla den för start, efter startsymbol, är en lista följd av dam. Det kan vara en praktisk sak. Att om man vill kunna avsluta inmatningen på ett snyggt sätt. Och här håller jag på att glömma semikolon. Okej. Ett uttryck. Expert. Och ni kommer ihåg att vi har gjort det tidigare. Uttryck kan vara ett uttryck och så kan man kedja på plus term på slutet. Så då kan vi göra samma sak här. Vi har ett annat uttryck. Vi kedjar på plus och en term. Och sen brukar man ofta formatera det så här så att nästa produktion kommer på en egen rad så här. Så att ett uttryck kan vara en ensam term bara. Och sen kan man sätta semikolonet på en egen rad sådär. Då syns det lite tydligare vad man gör för något. Här har vi nu vänsterekvation då. Expression börjar med expression. Och vi har dessutom en first-konflikt. För att om ett uttryck kan börja med till exempel ett tal som 7, så kan även en term börja med ett tal som 7. Men vi sa ju så här, eller ja, varför är det inte ett problem? Varför måste jag inte hålla på med grammatiktransformationer här? Kommer ni ihåg det? Jo, det är ju så här att det där med first-konflikter och vänsterekvation, att man inte fick ha det, det var när man skulle göra en prediktiv recursive descent portion, top-down portion. Men med den typ av bottom-up portion som Bison förstås genererar åt oss eftersom det är ett bra verktyg, så är det här inget problem. Man har mindre begränsningar, färre begränsningar på hur grammatiken får se ut, så att det här funkar jättebra. En grej till vi ska nämna, det är det här med semantiska aktioner. Ni kommer ihåg att i grammatiken så kan man stoppa in saker som ska hända, utskrifter till exempel. Så gör man en sån här syntaxstyrd översättning. Översättningen styrs av syntaxen. Och till exempel, om vi ska göra postfix, så kommer ni ihåg att hitta ett uttryck. Och så hittar jag en term, och sen ska jag plussa ihop dem. Ja, då ska jag skriva ut plus på slutet. Och då kan jag skriva det. Inom två stycken vanliga fiskmålsklamrar så skriver jag lite C-kod här. Till exempel printf plus semikolon. Vi kommer ihåg att det heter semantisk aktion. För att annars så kommer ju parsen bara att parsa och säga att ja, det stämde. Eller nej, här var det syntax här. Men ska det hända någonting? Ska man få någon form av utmatning så måste man lägga in den själv. Även om man ska bygga träd av det här, man ska bygga sådana här syntaxträd. Ja, då får man göra det i form av semantiska aktioner. För det är inte något som Porschen, som vi som genererar oss, gör automatiskt. Utan det måste vi göra själva. Och vi som är ganska snäll och glömmer man semikolon så kan den, brukar den lägga dit det själv och klaga inte. Men det är bra att ha syntaxen rätt så att det inte... Man skulle kunna tänka sig kanske att det blir något som kan tolkas fel om man glömmer semikolon. Jag vet inte om det går att göra så på riktigt, men det är bra att ha med det i alla fall.
Okej. Det där är grunderna, sen får man förstås fortsätta att göra regler för hur expression, för hur term ser ut och så vidare. Jag kan ju visa regeln för faktor. Vi ska komma dit. Regeln för term. Och det blir samma princip som vi hade först förut här då. Att om vi redan har en term så kan vi lägga på gånger en faktor så blir det en term igen. Eller så är termen bara en enda faktor på det här viset. Och så ska vi ha en semantisk aktion här också, att den skriver ut gångertecknet på slutet. Nu har vi en grammatik som klarar plus och gånger, inte delat och minus. Det får man lägga till sen, men låt mig kolla på faktor här då. Det här är nu lägsta nivån. En faktor är ett enskilt tal till exempel. Så en faktor kan vara ett tal. Vi har definierat att det finns något som heter tal. Och ja, på riktigt skulle man ju göra någonting, mata ut det till exempel. Så låt mig göra en semantisk aktion här där vi skriver ut talet. För att, ja, vad är postfixkoden för ett tal? Ja, det är ju talet, så vi ska skriva ut det. Och var hittar vi värdet som talet har? Jo, vi går händelserna lite i förväg och skriver dollar ett där, för att värdet, det lexikaliska värdet på grunden, kommer att vara dollar ett. Vi kommer ihåg att vi har alltid dels en tokenkod som talar om vilken token det är, vilken typ av token, till exempel tal eller identifierar. Och sen har vi ett lexikaliskt värde som talar om, ja, vilket tal det är. Vi kommer att titta mer på det sen då. Vi kan också tänka oss att en faktor, ja, har jag ett helt uttryck så kan jag stoppa det innanför parentesen. Och då blir ju det igen då den lägsta nivån, att vad jag än gör med ett uttryck så här, till exempel gånger 3, så är ju det en enhet om det står innanför parentesen. Och här behöver man egentligen inte göra någonting, utan om vi ska generera postfixkod, ja, då har ju uttrycket skrivit ut vad det ska. Och parentesen är bara till för att gruppera ihop infixkod. Postfixkoden blir rätt. Postfixkoden för det här till exempel kommer att bli 2 plus och sen 3 gånger. Och det behövs inga parenteser där. Så. Okej, frågor på det. Sen kommer diverse C-kod som vi lämnar tomt här just nu. Okej, det är grunderna. Man har regler som beskriver produktionen i grammatiken med inbyggda semantiska aktioner. Det vi ska göra nu är att gå vidare med det här och göra beräkningar. Vi ska göra en parser med semantiska aktioner som faktiskt räknar ut uttryck. Så att man kan skriva in 2 plus 2 och så blir det 4. Inte bara 2 plus. Och så kallar vi den till exempel calculator.y. Så vi börjar från början då. Med lite C-deklarationer. Och jag vill packa in alltihopa i den här filen. Och den ska kunna skriva ut saker, till exempel vad den har räknat ut för något. Så vi börjar med std.o.2. Jag ska sedan göra en scanner också. För att läsa in tal.
Och därför så lägger jag in C-type.h. Ni kanske kommer ihåg att den character types, den har is-digit och sådana saker som kolon med tecken är en siffra. Så vi ska lägga in scanner sen i C-koden på slutet. Så. Och sen behöver vi lite tokentyper. Eller egentligen så är det bara en tokentyp. För om vi gör det lätt för oss så ska vi kunna hantera uttryck som 2 plus 2 gånger 3. Vi gör det lätt för oss. Vi har bara plus och gånger på samma sätt som vi gjorde för. Vi kan faktiskt göra delat och minus också. Vi kan göra. Det blir ju bara en extra rad i varje regel att lägga till delat och minus. Den ska göra rätt på prioritetsordningar och för att skannen ska bli lätt nu så har vi bara ensiffriga tal. Inga två eller flersiffriga. Okej? Okay. Så att den enda token jag behöver är digit. En siffra som är ett tal. Alla de andra är ju enteckens tokens. Plus, gånger, parentes och så vidare. Så det här är vad jag behöver. Och procent, procent. Så börjar vi med själva grammatiken. Och vad innehåller grammatiken då? Ja, låt oss säga att det vi matar in är en sån där rad. Och sen trycker man på enter efteråt. Och så ska den skriva ut svaret. Ja. Line skriver jag nu som startsymbol. För det är ju rad. Och vad består den av? Jo, den består av ett uttryck. Och sen, för att den ska veta att efter minus 3 så är det slut, då ska jag skriva ut vad det blir. Jag kan stå och vänta på att det kommer mer. Så har vi radslut. Och det kommer ni ihåg att vi ser, så heter det backslash n. Och det är ett tecken, även om det ser ut som att det är två tecken här. För jag har skrivit det med backslash n, men det är egentligen ett radslutstecken. Så, inmatning. Inform och expression, tryck på enter och så ska den skriva ut resultatet och då gör jag en semantisk aktion med printf och så skriver den resultat kolon procent d och vad är nu resultatet? Jo, ni kommer ihåg att vi pratade om dollar 1 här borta, värden och sånt. Värdet nu, till exempel av det här, det kan man skicka runt i grammatiken med en sån här dollargrej. Så värdet av det här, det heter dollar 1. Värdet av det där, om du nu har haft något värde, det är bara ett tecken, heter dollar 2 och så vidare. Så man börjar på 1 och vidare. Det här har också ett värde, så att det heter dollar 0. Det brukar vara så att man räknar ut ett värde baserat på dollar 1, dollar 2 och så vidare och lägger i dollar 3, i dollar 0 som man får lägga till det där. Men det ska vi se på sen. Så värdet av uttrycket jag skriver till finns i dollar 1. Så att det här, den här C-koden nu, skriver ut värdet av uttrycket. Under förutsättning att vi sen i grammatiken räknar ut det. Och nu är ju det här egentligen bara nästan riktigt vanlig C-kod, för att dollar 1 kan man inte skriva i C. Så det som kommer att hända är att vi som byter ut de här dollargrejerna, det kommer att heta value och sen klander 1, slutklander eller någonting sånt. Det byter ut det mot riktiga C-variabler så att vi kan skriva ut dem. Okej. Semikolon för att visa att det var klart. Och sen ska vi då fortsätta med den första regeln, den för expression. Och vi gör likadant som förut. Ett uttryck kan vara antingen
en ensam term eller ett uttryck följt av plus en term. Eller så kan det vara ett uttryck följt av minus en term så att vi kan ha det där. Eller så var det bara en ensam term. Och sen är det slut. Och de semantiska aktionerna, nu ska vi alltså inte skriva ut plus och minus utan vi ska räkna vad det blir. Och då är det ju så att har vi ett uttryck här, och ni kommer ihåg värdet av det, då var rätt. Vi har en term här, vad är värdet av den? Dollar 3, precis, för även plusen räknas. Så att det vi ska göra här är att säga, ni kommer ihåg att det här var dollar, dollar. Så vad man säger är, dollar, dollar är lika med dollar 1 plus dollar 3, semikolon, sluttecken. Då räknar du ut summan. Och det här är ju ännu mindre riktig C-kod, så att det här kommer också bytas ut om det är som något riktiga variabler. På nästa roll kan vi visa själva vad det ska stå. Dollar dollar är lika med dollar 1 minus dollar 3. Och vad ska det stå på den sista här? Dollar dollar lika med dollar 1. Ja, dollar dollar är lika med dollar 1. Värdet av den här termen är ju samma, även om man kallar den för en expression. Vi ska bara kopiera dit värdet. Och det här är nu default, att skriver jag ingen semantisk aktion så blir det sådär ändå, så att man behöver inte ha med den. Men inte fel med det, det kan vara lite tydligare till och med att göra det. Regeln för faktor nu blir precis likadant. Enda skillnaden är att det är gånger och delat vi jobbar med. Och att det inte är expression och term utan det är faktor och fel. Jag menar, nu gick jag händelserna lite i förväg. Jag hoppade över term. Låt mig backa lite. Så, låt oss titta på term. En term. Det blir precis samma princip som förut, förutom att istället för expression och term så är det term och faktor, och istället för plus och minus så är det gånger och delat. Så att en term, antingen så har vi redan en term och så multiplicerar vi med en faktor, eller så har vi fortfarande redan en term och så hakar vi på delat med faktor på slutet, eller så var det en ensam faktor och så sätter jag ett semikolon där. Och den semantiska aktionen, ja, det kan du gissa. Det är dollar dollar lika med dollar 1 gånger dollar 3. Den semantiska aktionen här är dollar dollar lika med dollar 1 delat med dollar 3. Och när man kommer till delat här så kan man ju fundera på heltalsdivision eller flyttalsdivision. Ja, det styrs ju av vad dollar 1 och dollar 3 är för någonting. Och default, om man inte har sagt någonting annat, så alla dollarvärdena är heltal, det är vanliga int. Så då blir det förstås heltalsdivision, så att när vi matar in, låt oss säga 3 delat med 2 så blir det 1. Så ska vi ha faktor här nere. Och då kommer nog att man kunde fixa till att parentesen funkar genom att bara säga att en faktor kan vara ett vanligt uttryck, exper, innanför två parenteser. Och vad blir den semantiska aktionen för det? Vad ska jag skriva här? Förslag. Är det rätt? Är detta rätt? Dollar 2. Dollar 2 är precis, för att det här är ju dollar 1. Det här är dollar 2. Så att man får komma ihåg att även en klammer, eller vad det är,
räknas som en dollargrej. Det är faktiskt så att den här är också en dollargrej. Så hade det kommit någonting ytterligare här borta så hade den fått där dollar 1, 2, 3, 4, 5 hade den blivit. Man kan stoppa in semantiska koder mitt i det också. Ja, som sagt, vi har faktor kan vara ett uttryck inom parentes eller så var det en ensam digit. En ensam siffra. Och då kan man fundera lite på semantiska auktioner här då. För någonstans måste ju de här värdena komma från början. Om jag plussar ihop dollar 1 och dollar 3 här uppe. Och varifrån kommer värdena från början? Och de värdena kommer ju från början från siffrorna. Att till exempel den här trean faktiskt har värdet 3. Och då är det skandern som gör det. För det är ju skandern som hittar att kolla här kommer siffran. Den kommer att returnera digit som typen av token. Och sen som semantiskt, nej fel, lexikaliskt värde. Vilken siffra det var. Ni kommer ihåg att jag nämnde i 11 Jack, lexical value. Ja, vilket är 3. Så att den här dollar 1, där kommer skannen då att lägga in värdet 3 i 11. För att det var ju 3. Och sen så blir ju det värdet av dollargrejer för digit. Så dollar 1 här kommer att vara den där 3. Och vill jag ha en semantisk aktion för att se vad blir värdet av faktorn, ja, då är det ju dollar är lika med dollar 1. Vilket var det få så att man behöver inte skriva det. Och det var hela grammatiken. Med alla beräkningar. Det som återstår att göra nu det är egentligen bara att skriva själva skan. Och faktiskt en funktion till som vi ska titta på sen. Och då ska vi se då hur skannen gör för att lägga in trean i helva. Thomas, kan man säga att digit som en typ av array bara in redan nu? Digit som en array? Alltså, glömmer man bort trean efter nästa eller hur funkar det? Alltså trean, den läser ju tecken för tecken som vanligt. Pratar jag om skannen nu eller vad det är? Ja. Skannen kommer ju att läsa. Vi ska skriva upp skannen här så att ni ser precis vad den gör. Den läser ju ett tecken i taget. Och när den hittar trean här, ja, då kommer den ju först att returnera digit. Som är en kod 257 eller något sånt. Och sen i 11 så lägger den trean. Och det hade funkat att låta skannen kunna hantera längre tal med flera siffror. Det kan vi till exempel titta på hur de har gjort i 2.9-programmet. Men vad den kommer att göra är att den kommer att göra om det här tecknet. Om vi ska titta på precis hur det ser ut så ser vi precis vad den gör. Okej. Låt mig då fortsätta .y-filen här borta. Jag suddar ut början. Så kommer procent, som betyder att nu är vi klara med grammatiken och nu ska vi börja skriva diverse C-kod. Eftersom vi ville ha allt sammans i samma fil så måste vi ha skannen. Och ni kommer ihåg jag sa att den heter YYLEX. Vi som förväntar sig att skannen ska heta YYLEX. För att vara tydlig kan jag till och med skriva dit att den inte tar några argument. Och hur gör vi nu en enkel skanner som faktiskt returnerar antingen digit om det är tal eller bara tecknet om det är tecken? Ja, låt mig börja med att göra en variabel som heter C för character. Och så läser jag med get char. Jag bara läser ett vanligt tecken och lägger i C. Och ni vet ju att character, datatypen character är C, char. Egentligen så är det små heltal, för att det är teckenkoden.
plus har teckenkoden 47 eller något sånt. Och den returnerar egentligen, man ska lägga returvärdet från getchar i en heltalsvariabel, inte en char-variabel, för att den ska ju dels kunna returnera alla tillåtna tecken plus även end of file. Så om den kan returnera alla tillåtna tecken plus ett till, då får ju alla de värdena inte plats i en vanlig char. Så att det måste vara int. Och int brukar vara minus ett, eller måste kanske till och med vara minus ett. Ja, nu har jag fått ett tecken. Till exempel tecknet 2 här. Och för att kolla om det är en siffra så använder jag isdigit. If isdigit c. Om det är en siffra. Ja, då har jag hittat en siffra. Då ska jag göra två saker. Så jag gör lite plats här. Dels lämnar jag plats först. Och dels så ska jag göra return digit. För att scannern ska returnera vilken tokentyp den hittade. Och det var ju digit. Men så ska jag dessutom lägga värdet av siffran i elval. Och det är bara en vanlig tilldelning. I elval är lika med. Och hur gör jag om tecknet 2 till talet 2? För tecknet 2 är visserligen ett heltal. Nämligen teckenkoden för 2. Och teckenkoden för 2 är, kommer jag inte ihåg i huvudet, det kanske är 50. Så hur gör jag om 50 till 2? Ja, under förutsättning nu att vi använder en teckenuppsättning där siffrorna ligger i följd, så gör jag bara C minus teckenkoden för 0. Sådär. Så om teckenkoden för 2 är 50 och teckenkoden för 0 är 48, så blir det 50 minus 48, 2. Else! Ja, vad ska jag göra i annat fall? Om det inte var en siffra. Jo, då sa vi det att vi som jobbar med tecknen direkt, det vill säga teckenkoderna för till exempel plus här, så då ska jag returnera ett plus. Så då gör jag bara return C. För att i variabeln C nu så har jag ju teckenkoden för det tecknet jag läste. Så, det är hela scannen. För att det här nu ska bli ett komplett program så behöver jag två funktioner till. Bison vill ha en funktion som heter yr. Som tar en teckensträng med ett felmeddelande som argument. Det vill säga, när den hittar ett syntaxfel. Det kom ingen siffra som den hade förväntat sig. Då vill den ha en funktion och anropa som på något vis hanterar det felet. Och den ska heta yyerror. Och till exempel så kan man ju då bara skriva ut felmeddelandet. Fel kolon procent s. Message. Och det kan ju vara bra kanske att avsluta programmet också. Och för att det ska bli ett komplett program nu så behöver vi förstås en funktion till, nämligen vilken? Main, ja precis. Så vi gör en main-funktion och ja, man skulle ju kunna börja med att säga skriv ett uttryck så att den inte bara står och väntar om man inte vet vad den ska göra. Men sen räcker det med att anropa yyparse. Det är allt som du behöver göra. För yyparse kommer att köra igång parsningen. Och eftersom parsen jobbar genom att hämta en token i taget så kommer den att anropa ylex, det första den gör. Ylex kommer att läsa in en token och så jobbar vi oss vidare då tills vi trycker enter.
Och då ser ju Porschen att utmatningen är klar, eller inmatningen är klar, och då skriver den ut resultatet. Den räknar under tiden och räknar ut alla dåliga grejer. Okej, frågor på det? Jag sa att de här dollargrejerna, de är som default heltal. Alla dollar, dollar 1 och dollar 3 överallt i programmet kommer att vara heltal. I 11 kommer det att vara ett heltal, för att det är ju där dollargrejerna kommer från början. Men man kan ändra till något annat. Så kan man i deklarationsdelen här i början av programmet skriva procent union. Och ni kanske kommer ihåg från C då att en union i C är ungefär som en strukt. Men om man har till exempel ett int och en dubbel, så är det inte så att den innehåller både int och dubbel, utan den kan innehålla en av dem i taget. Och tanken med union här då, man kallar det union, det är att ja, varje dollargrej kan vara en av flera datatyper. Till exempel kan jag skriva så här. Int i-value double d-value, och jag skulle till och med kunna ha en pekare här, struct tree pekare, så att det är en pekare till en trädnod som jag antar heter struct. Om jag skriver så där, då har jag gjort så att nu finns det tre olika datatyper som dollargrejerna kan vara. Heltal som heter i-value, double som heter d-value, och en pekare till en struct tree, vad nu det är för någonting, som heter pekare. Och för att tala om vad varje dollargrej är för någonting, så får jag använda procent %type. Till exempel om det är så att en expression är en double. Ja, då skriver jag på det där viset. Och kanske är det så att även term och faktor bör vara doubles. Om det är så att den där digit som jag hade från början, men får fortsätta att vara heltal. Då kan jag, när jag definierar tokens på det här viset, säga att jo, tokens, nämligen token som heter digit, den ska vara i-value. Och har jag ytterligare någonting då som är trädnodspekare, så kan jag säga att det här till exempel list är en trädnodspekare. Så på det viset så kan man sedan i grammatiken jobba med olika datatyper som man skickar runt med de här dolda grejerna. Okej? Okay. Då tar vi rast.